God morgon och varmt välkomna till Kökets baktips. Idag ska jag tipsa er om en riktigt god müslibar som kräver få ingredienser, som smakar himmelskt och som ger riktigt bra energi när det dippar sådär på eftermiddagen. Det jag börjar med är att hacka upp dadlar. Dadlar är så himla gott och har en härlig sötma, en god smak och perfekt att äta när man behöver lite snabb energi. Idag använder jag urkärnade ekologiska dadlar, men du kan ta det du har hemma eller det som du hittar i affären. Det viktigaste är bara att du inte får med några kärnor ner i mixen. De här müslibarsen är riktiga skåprensarkakor. Du kan ta vilket müsli du vill. Har du några nötter i skåpet som du vill bli av med, ha ner dem i mixen också. Eller torkade aprikoser för att komplettera dadlarna. Sen är det så att vissa müsli drar åt sig mer vätska än andra. Men då kan du bara ha i lite mer kokosolja eller lite mer dadlar eller någon annan torkad frukt för att få upp rätt konsistens. Det är väldigt skönt, för med den här müslibarsen då kan man faktiskt höfta lite. Den müsli som jag använder idag, det är nötmüsli. Jag tycker det blir väldigt gott, för då får man lite extra crunch i müslibaren. Det är kokosoljan tillsammans med dadlarna som gör att den här smeten kan gå ihop och sen stena i kylskåpet så att man kan skära upp det i fina müslibars. Det här gör också så att de blir växtbaserade och det gör att så många som möjligt kan njuta av det här goda mellanmålet. Nu kommer jag att gå ner med lite flingsalt för att väga upp sötman från dadlarna. Och sen ska det här bara mixas ihop, tryckas ut i en form med bakplåtspapper och stena i kylskåpet. Nu är det viktigt att man packar smeten så tätt man bara kan så att man sen kan skära den i fina bitar. Den kommer smula sig lite grann när man skär upp den, men det gör ingenting. Sen är det bara att dekorera med smält mörk choklad som man har smält över ett vattenbad och toppa med flingsalt om man vill. Som garnering på mina müslibar så kommer jag att ha en mörk choklad på 55% kakaohalt. Men du kan egentligen ta vilken choklad du vill, om du vill ha en ljusare eller en mörkare. Det är viktigt att man smälter chokladen över ett vattenbad, för choklad är värmekänsligt. Och då lägger man bara chokladen i en värmetålig skål som man sedan ställer över en kastrull med sjudande vatten. Och rör om tills chokladen har smält helt och hållet. Och när den har svalnat så kommer jag att garnera mina müslibar med den. Müslibarsen är uppskurna och redo att garneras med smält choklad och flingsalt. Sen är det bara att hugga in eller förvara dem i en lufttät burk i kylskåpet. Det här är verkligen det perfekta mellanmålet när energinivån sjunker på eftermiddagen. Och receptet, det hittar du på köket.se. Ha en underbar helg. Hejdå!